Kitto som var med körde framför mig stad efter stad. Många städer hann vi passera innan natten kom. Bortom mitt trygga hem och skola körde jag bakom honom mil efter mil och långt bort. Efter 6-7 timmar mörkerkörning upptäckte jag en vägskylt Lisa. Den förde oss sakta in mot ett centrum inte likt sig det vi haft hemma. Platsen och staden vi anlände till såg enkel ut med få hus omkring. Kort efter upptäckte jag att vi anlände till Dalarna och staden Mora. Det var ingen plats som någon av oss kände till. När jag klev ur bilen var det obeskrivligt kallt med många minusgrader i någon slags vårluft. Kläderna jag bar på mig klamrade sig fast runt min kropp så att de inte räckte till. Min cabriolet var inte anpassad för stark kyla. När båda bilarna stod parkerade fortsatte vi till fots. Jag upptäckte Mora hotell och jag blev glad då jag var trött. På bottenvåningens nedre plan, inte långt från receptionen, var musiken i full gång och festmänniskorna satt med öl framför sig. Jag var trött men även nyfiken på vad det var för ställe vi kommit till. När vi passerade receptionen och kom in till ett rum där man kallade salongen tittade nyfikna blickar mot oss. Ett bord var ledigt och vi satte oss till ro. Redan när vi kom in verkade det vara lätt att bekanta sig med folket. Ju längre mot natten tiden gick bekantade vi oss med människorna och någon kom med tips på var vi kunde hyra oss ett rum. När musiken tystnade och Morahotellet höll på att stänga lämnade vi platsen och fortsatte mållöst att gå staden runt. Vi tvingades invänta att människorna vaknade och morgonen kom. Tiden gick sakta och himmelen ljusnade. Först ringde jag ett telefonnummer som någon av gästerna givit mig. En kvinna svarade. Då avtalade vi ett möte för att träffas. Redan vid inledningen av vårt samtal verkade hon vara artig. Först förklarade hon att hon endast har ett enkelt rum hyra ut åt oss båda och vi åkte att besöka henne. Rummet hon hyrde ut var litet och inte långt ifrån hennes kök. Allt påminde mig om mormors enkla hem. Något hon gång på gång påtalade var att utrymmet var litet och att hon därför tog en hyra på 100 kronor i månaden. Då tackade vi ja till hennes erbjudande och fick bo tillsammans. Kvinnan vi träffade var gammal. Senare på nätterna när vännen och jag kom hem var hon alltid uppe och kom och gjorde oss sällskap. Allt verkade som att hon hade levt ett ensamt liv länge. Ganska snart ryktades det om i staden att 2 främlingar var på besök. Kväll efter kväll besökte vi Mora hotell då vi båda ville dansa. Det hände att vi skildes åt. Ifall någon av oss träffade en tjej. En kväll när vi besökte Mora hotell träffade jag Karina, en till synes väluppfostrad flicka som även utseendemässigt skilde sig ifrån en del andra tjejer i lokalen. Hon var lång, med just hår, knallblå ögon och välformad kropp. Oundvikligen men återhållsamt tittade jag på hennes ljusa lockiga hår som sträckte sig nedanför hennes axlar. De gånger hon gick lokalen runt var det svårt för män att inte vända sig om. Denna kväll när vi träffades fick jag många frågor av henne. Vissa av dem var svåra att besvara och de fick mig stelna till. Mora var en liten stad där människorna kände varandra. Redan första dagen vi kom fick jag ett intryck av att människorna hade det sämre ställt. På dagarna besökte vi grannbyn Orsa, bara ett par mil utanför. Idag kan jag förstå bättre att grannbyn vi besökte även idag har viss betydelse genom historien men även inom musiklivet. För att få dagarna att gå satt vi ofta på Orsas enda café och lyssnade på musiken. En gammaldags vacker jukebox var ställd i ett hörn. De gånger vi besökte platsen kom även ungdomar och nyfikna blickar iakttog oss snabbt. Invånarna verkade vara nyfikna på att se 2 främlingar vistas i deras by. Vi var nog de enda utlänningar de såg och träffade. För var gång Kitto och jag dök upp någonstans verkade människorna lika förvånade över att se 2 främlingar gå runt i deras by. Ibland såg jag människorna vända sig om och de tittade nyfiket på oss. Dagligen åkte vi fram och tillbaka mellan de 2 städerna. Ganska snabbt lyckades vi bekanta oss med människorna runt omkring. När kvällen kom besökte vi Mora hotell och köpte oss något att dricka.
Oftast bjöd vi damerna på ett och annat, för de satt med oss och gjorde oss sällskap om kvällarna. En kväll när vi besökte Mora hotell fick jag syn på Carina. Min händelserika och glada kväll slutade med att jag åkte hem till henne. Denna kväll inledde jag min stora förälskelse och vi fortsatte att träffas. Carina bodde 3 mil utanför Mora. Dagligen åkte jag till Rättvik och besökte henne. Jag gladde mig åt att vi 2 träffades. Ganska snart upptäckte vi att pengar vi tog med började att ta slut och att vi tvingas att få tag på nya. Nu insåg båda att vårt enda sätt att få mer pengar var ifall vi åkte till Växjö. Det var inget vi behövde fundera på särskilt länge. Samma kväll före natten startade vi min bil och vi åkte iväg. Jag satt i framsätet och Kitto körde. Oftast undvek jag att köra då jag inte haft något körkort. När vi kom ett par mil ut från Mora fick Kitto för sig att jag sagt något som han retade sig på. Det var en av hans dåliga dagar och han tålde inte skämt. Lyckligtvis till min stora fördel valde vi att ta min bil denna gång. Trots att Kitto satt tyst och sur länge lyckades vi ändå komma fram. Dagen därpå besökte vi en pizzeria i utkanten av vår stad. Ingen av oss ville skylta med vår närvaro. Ganska snart satt Kitto och jag vid ett av serveringsborden och pimplade i oss bra med alkohol. Efter att vi suttit ett tag försvann Kitto och jag fortsatte ensam att sitta med få gäster omkring. Alkoholen tog över hans förstånd. Helt oviss satt jag och väntade, men Kitto kom aldrig tillbaka. Tiden rann iväg och ägaren till pizzerian höll på att stänga för kvällen. Lokalen tömdes på folk och även jag tvingades att lämna platsen. Det enda som återstod var att jag ensam tog mig ut därifrån. Besvikelse sköljde över hela mig. I min stora hjälplöshet bestämde jag mig för att lämna staden för att åka tillbaka till Mora. Efter att jag kört några mil kom jag till ett litet samhälle som låg 4 mil norr om Växjö. Natten var stilla och allt var lugnt. När jag lämnade bilen fortsatte jag att nyfiket gå runt och såg mig omkring. Plötsligt upptäckte jag att jag stod vid en guldsmedsaffär med guld som glänste innanför. Jag upptäckte en del vackra smycken ligga placerade innanför täta galler. Då återvände jag till bilen, öppnade bagageluckan, tog domkraften och en galge. Det smål ordentligt och glas flög omkring som att himmelen hade rasat ner. Skakig och helt förvirrad försökte jag att fiska fram smycken på innersidan. Plastgalgen som jag använde böjde sig rejält i mina upprepande försök att kratta fram allt jag kom åt. Ovanför fönstret bodde människor som vaknade av smällen. Någon uppifrån kastade en blomsterkruka mot mig så att den träffade marken och krossades. Efter en del meningslösa försök att komma åt mer smycken tvingades jag att ge upp. Bilen stod parkerad förberedd och jag hoppade in i den och körde iväg. Ju räddare jag blev tryckte jag gasen i botten. Gripen av panik valde jag en annan väg och svängde in på en skogsväg. Jag fortsatte att köra men kurvorna tvingade mig in att sakta ner. Plötsligt upptäckte jag att jag kom till Värnamo, en något större stad men lika obekant som den jag lämnade. Först upptäckte jag ett hotell Lisa och jag körde dit. Jag var nyfiken vad för byte jag kom åt. Denna natt lyckades jag med att få ett rum. Jag var sliten och utmattad när jag gick 2 trappor upp. När jag inne på rummet tömde mina fickor upptäckte jag att jag stulit silver. Ägaren belyste smyckena med en gul lampa som lyste så pass att allt såg ut att vara guld. Besviken fortsatte jag att sitta på min säng till staden ljusnade. Kort efter kom ilskan så att jag endast ville åka hem. Nu kände jag inte längre för att äta frukost som hotellen vanligen bjuder på. Till sist tänkte jag på den långa väg som återstod för mig att köra. Redan vid 12-slaget lyckades jag att vara framme. Kitto som lämnade mig ensam på pizzerian tog tåget och var redan hemma. När jag låste upp dörren och kom in påträffade jag honom sovande i sin säng. Allra först besökte jag toaletten. Några behov hann jag inte göra före någon knackade på vår dörr. Efter en del hårda knackningar avstod jag från att tvätta mig då jag tvingades att öppna. 2 storvuxna män stod utanför och en av dem frågade: "Vad har ni varit pojkar?"
Redan när jag såg dem stå utanför förstod jag att de var poliser. Stum och skräckslagen försökte jag få fram orden. I det ögonblicket ville jag snabbt förklara att jag själv varit på min märkliga turné. Även Kitto vaknade och stod nära mig. Båda uppmanades att följa med poliserna och bara minuterna efter var vi på väg till Faluns polisstation. När polisbilen kom fram och parkerande stod framför en hög grågrön byggnad uppmanades vi att lämna bilen. En av poliserna öppnade bakdörren och hjälpte oss ut. Efter en enkel visitation på polisstationen burades vi in i varsin cell och dörrarna låstes snabbt. Det dröjde inte länge förrän förhörsledaren kom. Jag fick tillfället att berätta att jag själv begått brottet så att vännen släpptes. Vecka efter vecka satt jag inlåst och ingen kom. Dagarna i arresten var långa då jag ovisst väntade på omhäktningsförhandlingen. När jag var inlåst och satt på sängen med tystnaden omkring mig tänkte jag på flickan jag träffat. Plötsligt stod hon framför mig. Hennes glansiga blå ögon var sig inte lika längre. Nu såg jag dem vara svarta och de tittade hotfullt mot mig. Till sist kom häktningsförhandlingen och jag släpptes. Tiden att jag satt inlåst ökade dagtidningsupplagorna. Moras enda lokala tidning skrev om 2 kriminella män som var på besök för att plundra biborna. När jag upptäckte vad tidningen skrev om mig tvingades jag att fly till en stad jag lämnat. Där skulle huvudförhandlingen hållas. Bara 2 veckor att jag lämnat Mora kom rättegången och domen föll. Det blev en månads fängelse. Nu fick jag tillfälle att för första gången besöka en sådan plats. Mitt nya hem blev bättre utrustat denna gång och jag slapp utföra allt hushållsarbete hemma. Även jobb var garanterad och jag hade sällskap på dagarna. Jag jobbade veckans 5 dagar, lärde mig sy fast postsäckar till skillnad det mamma gjorde i sitt yrke. Även det påminde mig om allt. På kvällarna när fångarna låstes in i sina celler var jag oftast ledsen. Det då minnena väcktes till liv. En kväll såg jag mig själv krypa runt på anstaltens verkstadsgolv, plocka tumma trådspolar och mindes mamma, men hon var ingenstans. Lönen var magert med en 100-lapp och några 10 per vecka. Människorna jag träffade var likt mig glömda av vårt samhälle. De kallades för olydiga skurkar. Mitt öde och straffet jag fick tvingade mig att leva med många av de skadade av droger eller vad de nu använde. På dagarna tänkte jag ofta, vad är det för liv jag skaffat mig egentligen? När kvällen kom och vi alla avslutade vår arbetsdag gick tiden sakta. Ibland kom någon utomstående och besökte oss fångar. En gång i veckan kom små religiösa grupper för att prata med oss. De kom för att få samtala, men även för att försöka få någon fånge att vara religiöst intresserad. Växjöfängelset var litet med ett par 100 fångar samlade under ett och samma tak. Fängelset delades på 3 våningar. Fångarna som var i slutet av sina straff placerade man enskilt på nedre plan. Där fanns 20-tals fångar. Klockan 8 på kvällarna låstes vi alla in. Det fanns ett och annat att göra de 2 timmarna före inlåsningen kom. Jag gick ofta in i en cell som anstalten byggt om till ett gym. Det var mitt sätt att få dagarna att gå. Träningen dämpade mina psykiska smärtor och jag tömde mig på delar av en överskottsenergi jag samlade på. När jag tränade fick jag bort ilska som allt mera kom. I det liv jag tidigare levt med jag redan gått igenom fanns det inget mer som kunde avskräcka mig. Det jag mest kände obehag kring var kriminalvårdarnas auktoritet som de utövade mot fångarna. Man satte upp givna regler för vad man fick och inte fick göra. Många fångar fick besök, men mig besökte ingen. Dagligen stördes jag av att höra rösten då någon ropade högt efter fångar i en uppställd högtalare i korridoren. Jag stördes av att höra: besök till Johansson. Och dagen därpå: besök till Persson. Då tänkte jag på anhöriga och kände längtan eftersom jag själv inte hade några. Straffet påbörjade jag i februari månad och efter 30 dagar stod jag utanför fängelseentret. Fortfarande idag kan jag minnas dagen då jag påklädd i mina civila kläder stod utanför. Först då förstod jag att friheten fanns. Jag hade gått upp i vikt och mycket kändes konstigt.
Med uppknäppta byxor och en halvfull plastkasse i en av mina händer tvingades jag att lämna fängelset. Något hem var inte ordnat. På fängelset träffade jag även andra fångar som jag och tänkte på vad som väntade dem när de kom ut. Trots många av obehagen var jag ändå glad för att jag lyckats få lite hull kring min kropp. Nu var jag inte lika mager längre. Mitt fortsatta liv i friheten blev en mödosam och stor livsförändring. På något sätt hade jag ändå fått mig en tankeställare. Nu ville jag inte längre tillhöra en viss kategori av människor. De människor som jag nu för första gången träffade vinkade jag av innan jag gick. Svårast var att förbereda mig psykiskt för alla de samhällsutmaningar som väntade mig när jag kom ut. Dagen efter att jag släpptes fri fortsatte jag att vandra rastlös på dagarna. I staden förändrades inget. Ganska snart lyckades jag med att hitta mig ett enkelt rum i en privat villa, så bostaden var ordnad. På dagarna besökte jag ett konditori med en vacker uteplats och jag satte mig med en kopp kaffe. En dag när solen smugit sig fram satt jag där och tittade på människor som passerade. Jag kände ett slags frihetsanda och ren luft. Högt uppe i trädet ovanför mitt huvud såg jag några svarta kråkor sitta. Det var kråkornas välbesökta plats. De satt i trädet och spanade på kvarlämnade matrester som kafégästerna vanligen lämnade efter sig. Jag underhöll mig med att titta på människorna som gick förbi. På andra sidan staketet kom en flicka gående. Blicken hon gav mig besvarade jag genast med ett leende. Jag hann säga en och annan kommentar och fortsatte att le mot henne. Plötsligt stannade hon till och stod stilla. Hej, sa du något? Frågade hon. Då reste jag mig upp från stolen och gick mot henne. Denna dag inledde jag ett enkelt samtal över staketet. Dagen därpå bestämde vi oss för att mötas. Jannet jag nu mött fortsatte jag att träffa. Jag hade hunnit bli något äldre men redan fått uppleva mycket av livet. Mitt nya hem och land lyckades med att få mig känna rädslan om nätterna i likhet med den jag ofrivilligt tog med mig när jag kom. Stundvis tänkte jag på mamma och alla hennes uppmaningar att leva hederligt. Varje gång jag gick och besökte kyrkan för att tända ett ljus för henne tänkte jag först förklara för henne att jag hade blivit kriminell. Till sist tvingades jag att fråga mig själv ifall jag inte åldrades alldeles för snabbt. Brott jag under min ungdomstid begått var alltid av sådan karaktär att det gav mig en enkel försörjning. Det var något jag saknade redan när jag kom. Det olagliga livet som jag tvingades att ta till ibland gav mig ofta snabba pengar och det skulle inte vara riskfylld, så att jag inte riskerade att bli inlåst länge. Jag missbrukade aldrig några droger. Enbart sprit drack jag ibland. Spriten kom jag i kontakt med redan som barn och den dämpade mina psykiska smärtor. Alkoholen gav mig mod och ork att handskas med mina dagar. När jag drack vågade jag utföra de brott som jag annars aldrig skulle våga göra. Rummet jag bodde i skaffade jag själv utan samhällets hjälp. Jag träffade en äldre man från Syrien och han uppmanade mig till att börja idrotta. På kvällarna besökte vi simhallens träningslokal. Att idrotta tillsammans var ett sätt att hjälpa varandra. Ahmed jag nu för första gången träffade tränade redan och han skaffade sig en vältränad kropp. De gånger jag tittade på hans muskler blev jag själv lockad till att idrotta. Träningen i fängelset gjorde att jag ville fortsätta. När jag själv började träna tyckte jag att jag inte riktigt passade för en sådan idrott som styrkelyftning. Människorna runt mig såg vältränade ut och jag förstod att de hållit på längre. Dagligen besökte jag träningslokalen men var ändå i ständig kontakt med Jannet jag mötte vid kaffet. För var dag som kom träffades vi allt mer. Det gick många timmar om dagen till att träna. Ju mer jag tränade desto bättre blev jag. Ganska snart erbjöds jag att tävla. En och annan tävling lyckades jag att vinna. Vår klubb blev ganska snart bäst i världen. Just då anade jag inte vad som låg bakom alla de höga resultat och prestationer som våra idrottsmän uppnådde. De gånger jag själv vann blev jag mer motiverad och uppmuntrad till att fortsätta. Det hände att någon i klubbledningen kom och besökte oss. När de kom och såg oss lyfta tungt verkade de vara glada. De höga resultat våra idrottsmän uppnådde var i själva verket rent förbluffande i styrka.
När jag själv blev så pass bra i min viktklass försökte även jag att vara bäst. Så småningom berättade någon att det fanns en läkare med mottagning i Skåne där idrottsmän fick hjälp med att nå upp till toppen. Då sökte jag upp honom. Redan vid vårt första möte uppmanades jag att lämna ett blodprov för att kolla en så kallad blodsänka. Bara minuterna efter fick jag komma in på läkarens rum. Någon vidare undersökning blev det inte. Receptet var redan skrivet och läkaren själv överlämnade det till mig. Kort efter uppmanades jag att ta fram 500 kronor som läkaren snabbt stoppade ner i sin ficka. Ingen utomstående fick se något. Redan de första veckorna som jag använt preparatet var jag oförklarligt pigg och extra hungrig. Jag gick snabbt upp i vikt. På kort tid lyckades jag med att fördubbla min egen kroppsvikt. På sena 70-talet visste man inte mycket kring de negativa effekterna som alla preparaten medförde för idrottsmän. Man pratade aldrig om vad allt det där innehöll. Växjö Atletklubb fortsatte jag att vara med i och den jag allt mer tävlade för leddes av människor som enbart klädde sig åt när det gick bra för oss idrottsmän. De visste förstås att de resultat många uppnådde inte var möjliga om man inte proppade i sig något. Inom klubben pratades det aldrig om doping, trots att många satt i omklädningsrummet med ett glas framför sig och vitt skum som bubblade inuti. Inte heller var någon av oss idrottsmän rädda att fortsätta. När jag själv började använda preparaten visste jag inte hur farligt det var. Jag anade aldrig att jag framöver kommer att förföljas genom livet av allt jag använde. Något jag ofta kände var suget efter mat. Jag blev allt mer aggressiv och retade mig på människorna runt omkring. De gånger jag drack alkohol var ingen starkare än jag. Ju fler preparat jag stoppade i mig desto mer stormades jag av biverkningar. Kroppens egen motståndskraft sänktes rejält så jag blev ofta förkyld. När jag lyfte tungt sträckte jag mig på vissa ställen och fick inflammationer. Musklerna som jag snabbt skaffade mig verkade inte kunna få fäste i den snabba utvecklingen. Plötsligt blev min kropp annorlunda på många sätt. Till sist satte medicinen stopp för min förmåga att tänka rationellt. En ung klubbkamrat som jag dagligen träffade blev sjuk och bara 1 år efter var han borta. Även jag använde samma preparat och förlusten av ett ungt människoliv skrämde mig rejält. Idag efter att 50 år har gått kan jag fortfarande minnas de flesta av preparaten jag använde. De vanligaste preparaten våra idrottsmän använde var Primabolin, Dianabol och ett franskt preparat, Stromba. Under min långa karriär som aktiv idrottsman deltog jag i många tävlingar. Min första tävling var Götalandsmästerskapet. Växjö styrkelyftklubb växte sig allt större och till sist tvingades vi ha 2 lag att tävla med. Ibland placerade man tävlande i 2 olika divisioner beroende på i vilket av dem det var lättast att vinna. De gånger jag själv omplacerades för att få tävla i en lägre division tvingades jag oftast att gå ner i vikt. För att få bort ett och annat kilo använde man Lasix, ett vätskedrivande preparat som fick kroppen att snabbt göra sig av med en del kroppsvätska. När jag avslutat en tävling och kom hem fick jag kraftig värk i hela mig. Det var en obeskrivlig smärta som de flesta av oss tävlande fick. Smärtan som ofta kom ifrån magen var resultatet av vad värktabletterna lämnade efter sig av all förstoppning. När jag skaffade mig ett förhållande med Janet var mitt dopingmissbruk i kombination med alkohol inget bra. Alkoholen töjde på min redan magra ekonomi. Träningen gjorde mig fysiskt stark och jag blev säker på mig själv. I och med det fick jag tillbaka en del av mitt självförtroende som jag förlorat och jag såg mig inte som mager längre. Ibland besökte jag en del nöjesställen och kroggästerna ville gärna pröva min styrka. Det var en tid präglad av bråk och slagsmål. En och annan som jag bråkade med polisanmälde mig, vilket oftast ledde till att jag blev inlåst på polisstationen. På dagarna fortsatte jag att träna. Janet jag bekantade mig med träffade jag regelbundet. När hon gick för att jobba gick jag och tränade. Bara ett par månader efter att vi träffades flyttade vi ihop. Ganska snart uppstod problem, men den nya lyckan som 2 förälskade människor emellan upplevde var starkare, så att den översköljde alla obehag med visst tålamod kring det mesta. Redan när vi flyttade ihop började vi planera för att leva ett liv tillsammans. Jag kände att jag funnit ett lugn och en vän för livet.
Ju längre tiden gick upptäckte jag att det lugn jag fått inte var det jag riktigt räknat med. Vår gemensamma bostad som beskaffat oss användes allt mer av någon. De gånger vi inte var hemma och kom hem upptäckte vi att någon hade varit och besökt oss. Allt mer påträffade vi tomma ölburkar spridda runt så att vi tvingades städa dagligen. Janet gick oroligt, avvaktande och tyst runt i hemmet som om hon höll något hemligt. Hon visste förstås vad som pågick. Det vi allt mer upptäckte förmedlade vi vidare till Janets mamma. De gånger vi tog upp vissa saker med mamman lät det som om hon redan kände till en hel del. Ju mer oredor som vi påträffade hemma tvingades vi till att prata allt mer med mamman. De gångerna vi beklagade oss kring något tog hon alltid illa vid sig. Det gick så långt att hon ändrade attityden mot oss båda helt. Ibland råkade jag möta Janets mamma och upptäckte att hon inte var sig lik längre. Ju längre tiden gick blev hon mer och mer otrevlig så att jag till sist helt tappade lusten att träffa eller prata med henne. Ganska snart förstod jag att avsikten med köpet av lägenheten som ett boende åt dottern var att även sonen skulle ha en plats att komma till. Trots att han haft ett eget hem sökte han sig ändå till oss. Mamman som haft en extra nyckel lät honom komma in. Ju längre tiden gick blev det nya livet allt mer jobbigt så att inget gick att rätta till längre. Svärmodern var bestämd och vägrade att lyssna. Den korta och bra relationen som jag skapade med henne försvann så att jag inte längre kände mig accepterad. Till sist blev hon så aggressiv att ingen av oss ville träffa henne. Det gick så långt att vi båda tog avstånd ifrån henne helt. När hon upptäckte att ingen av oss gav efter köpte hon en större lägenhet som ett bättre alternativ åt oss att bo i. Det har gått 1 år och vi flyttade till en ny lägenhet. Snart visade sig att även den nya bostaden blev en plats åt alla. Janets bror sökte sig till oss lika ofta som tidigare. Han passade på när ingen av oss var hemma. Även denna gång fick han en nyckel av mamman. När vi nu tvingades att flytta kom även mamman allt oftare och stannade över natten. Till sist försvann vårt privatliv helt. Ju längre tiden gick uppstod flera problem. De gånger vi försökte att kompromissa med mamma stod hon helt oberörd som om vi inte fanns. Ju längre tiden gick blev hon mer aggressiv och ord som hon använde blev fulare och grövre. Till sist hade ingen av oss lust att stanna hemma. De gånger vi höll oss borta kunde mamman stå och vänta på ifall någon av oss skulle komma hem. Det hände att hon tröttnade och gick. Innan hon lämnade platsen slängde hon brev i brevinkastet adresserade till Janet. Vid ett av tillfällena råkade jag öppna ett av dem och läste. De fula ord som mamma skrev om mig tvingade mig att ta en paus. Ganska snart bestämde hon sig för att ta till andra medel för att röja mig ur vägen och ut ur dotters liv. Det efterlängtade kärleksfulla lugnet och livet jag skaffade mig tvingade mig att dagligen fly för att komma bort från mamman. På morgnarna när jag vaknade var jag oftast ledsen och sökte mig till staden. Ibland råkade jag möta mamman och blev genast påhoppad av henne. Det gick så långt att jag blev utskälld på stan så att människorna vände sig om. Många undrade vad som pågick. Vid ett av tillfällena spottade hon på mig bland folket. Ju längre tiden gick fortsatte svärmors trakasserier. Hon vägrade ge efter och var helt beslutsam över att röja mig ur vägen. Till sist anlitade hon sonen för att trakassera mig på dagarna. Han var något äldre och tillhörde ett så kallat raggargäng. De gångerna vi råkade mötas var han ofta i sällskap med vänner och alla kom fram. För det mesta dök han upp då jag minst anade. Sällan mötte jag honom ensam, men även då skällde han på mig. Vissa gånger kände jag det som att han stått och väntat på att jag skulle komma. Vännerna han hade med sig stod alltid bakom honom så att de gemensamt bestraffade mig. Även de slängde ur sig fula ord, ett slags provokation. Trots alla de obehagen försökte jag ändå att behålla mitt lugn då jag tänkte på Janet. Tiden bara gick och kärleken växte sig mellan oss starkare. För varje ny dag som kom byggde jag mig en tillvaro och kände att jag hade en egen familj. Jag bokade tid att ta körkort privat och fick det efter bara några dagar.
Trots alla motgångar och många mammas obehag var kärleken mellan Janet och mig starkare så att inget kunde få oss gå isär. Större delen av tiden gick åt att grubbla på vad som kunde vara möjligt att lugna mamman med för att få stopp på alla hennes påhopp. Till sist tvingades vi själva ändra på en del för att helt enkelt komma ifrån det livet som mamman bjöd oss på. Vid ett av tillfällena tänkte jag, det kan inte alltid vara så. Det måste bara komma en ny och bättre dag. Bara kort efter föll en ny tanke in. Kanske vore det bättre ifall vi flydde och förflyttade oss till en kommunal bostad. Och jag tänkte, det är ändå ett av alternativen. Ifall det kan rädda oss att komma undan mammas alla obehagligheter. Trots att livet blev allt mer tråkigt tvingades vi att ta oss igenom det. Dagligen letade vi någon ny plats att förflytta oss till. Efter mycket letandet fann vi en sådan, men mammans besök fortsatte dagligen. Allt oftare stannade hon över natten. De gånger hon kom och besökte oss gick hon genast fram till Janet och besvärade henne. När ingen av oss var hemma eller öppnade kunde mamman stå utanför. De gångerna hon tröttnade på att vänta slängde hon brev i brevinkastet, adresserade till dottern. Orden hon skrev fortsatt att vara grova och fula med mängder av dumma kommentarer om det liv vi levde. Allt mer tvingades vi att vara extra försiktiga ifall vi stötte på henne. Hon fanns någonstans när man minst anade det. Kvinnan jag älskade och henne jag delade dagarna med upplevde en stor sorg över sin egen mamma. Ibland såg jag hennes tårar komma. Vissa gånger påträffade jag henne gråtande i rummet bredvid och då blev jag ännu mer ledsen. När allt blev för jobbigt ville jag inget annat än att fly för gott. Jag ville trots hjärtats vilja fly min egen väg för att befria henne från det livet vi båda utsattes för. Inget blev bättre av att jag saknade ett jobb. De problem vi redan haft skapade nya så att inget längre gick att rädda. Janet var gravid så även det bekymrade mig. Jag gick dagligen och undrade när och hur det livet kunde få sig en rättelse. En kväll när jag blev uttråkad besökte jag staden. Jag ville se mig runt, men allra mest för att fly från oredorna hemma. Janet jobbade kväll och jag saknade att få träffa någon. Det var en sådan dag att jag ville tömma ur mig allt jag gick och samlade på. Nu skulle jag hitta mig en plats där jag ostyrt kunde sitta och låta tankarna flöda fritt. Min sorgsna själ var överfull av obehag och sökte efter dricka. Stadens nattliv var igång och människorna rörde sig mot en del nöjesställen. Det dröjde inte länge förrän jag kom iväg. Helt oplanerat stod jag plötsligt utanför en nöjesplats, en sådan jag oftast besökte. Stadshotellet öppnade för dansgäster och många stod utanför. Även jag ställde mig bakom alla. Busiga gäster stod och knuffade på varandra vid husets entré. Kön var så lång att den tvingade mig stå och vänta länge. Efter ett tag lyckades även jag komma in. Kort efter fann jag en plats och satte mig ner vid ett av serveringsborden och beställde en dricka. En del människor rörde sig runt mig. Jag såg även sådana som jag genom livet valde bort. Till min stora förvåning såg jag mannen som lurade mig resa bort från mitt trygga hem och min folkhögskola. Ganska snart blev jag upptäckt. Mannen jag allra helst ville undvika kom genast fram. Även en del andra gäster stod samlade inte långt ifrån oss. Lokalen stormades av folket och en del valde att sitta med mig. Min kväll utvecklade sig till att prata om gamla minnen. En jag allra först träffade var Kitto. Genast påtalade han att han gått miste om sin vän när jag träffade min kvinna. När kvällen tog slut och brännvinet dränkte människorna kom Kitto med ett förslag. Han ville att vi väckte våra gamla minnen till liv, men inte de lagliga. Just då var jag så trött att jag endast ville hem. De flesta av jag satt i sällskap med verkade inte haft någon plats att längta till. För dem verkade livet vara som förr. För egen del tänkte jag på Janet jag haft hemma. Jag tänkte att hon just då väntade på att jag skulle komma hem. Plikten och ansvaret för det nya livet jag skaffat mig försvann allt mer bort under kvällen. Trots att jag fick mig en och annan förnuftig tanke var inget av det tillräckligt för att stå emot vännernas grupptryck. Alla deras besvärliga
obegripliga och olagliga planer fick mig mer och mer att tänka på brott. Det fick mig tänka på alla våra obetalda räkningar som väntade på mig hemma. Jag tänkte på den enkla lön Janet tjänade som oftast inte räckte till. Att själv inte ha ett jobb och kunna bidra ekonomiskt skapade skuldkänslor inom mig. Till sist blev allt för mycket och jag började tänka som kompisarna runt omkring. Som allra sist blev jag orolig för och tänkte på bilen jag köpt bara veckor innan och att även den skulle betalas. Redan när jag anlände till hotellet ställde jag bilen undanskymd bakom husen. Det var en av våra kommunala parkeringsplatser. Nu när natten kom och min utflykt närmast var över tänkte jag, bilen ska ingen få ta ifrån mig. Oron steg inom mig och mer tankar kom. Nu har jag fått mig en gyllene chans att reda upp allt. Till sist och helt oförklarligt gestaltade sig framför mig en mängd obetalda räkningar som vi var tvungna att betala. Denna natt rådde en bra stämning och alla skämtade med varandra. Någon av kompisarna tyckte att jag var bra på att köra. Kitto, kompisen som jag haft på utflykt i Mora, föreslog genast att jag skulle köra och alla ville åka med mig. Han hetsade mest av alla för att han ville gärna åka med i den nya bilen. När dansstället stängde för natten var det dags för alla att ge sig ut. Musiken tystnade och jag gick något före de andra. Trots att jag skyndade mig för att fly och komma bort ifrån gänget var de flesta redan ifatt mig. Till sist stod vi alla samlade vid bilen och platsen där jag parkerade. Knappt före jag låste upp bilen och bildörren öppnades i kröp Kitto in. Han satte sig i framsätet. En annan vän satt redan bak och även jag satte mig bakom ratten och körde iväg. Ju längre jag körde uppmanades jag att fortsätta köra. Stämningen i bilen höjdes rejält och alla skrattade. Det vi mest pratade om var brott. Robert bak nämnde att det fanns en guldsmedsaffär med många smycken placerade innanför skyltfönstret. Kitto fortsatte överlägset att prata. I en uppmaning rådde han mig att vända bilen och köra åt ett annat hål. Innan jag själv bestämde mig och vände sade han, det är hur enkelt som helst att komma åt smyckena i en så kallad smash, han grabb. Större delen av vår resa pratade vi om att säkra vägar för att inga problem skulle uppstå. Av allt Kitto sade verkade han i förväg ha spånat på platsen. Även Robert bak lät sig övertygas. Kort efter tyckte även jag att han hade en strålande idé. Det dröjde inte länge förrän vi kom ut från staden. För att inte väcka allt för mycket uppmärksamhet vände jag bilen och körde på en annan väg. Tiden gick fort och alla pratade oavbrutet. Knappt en timme efter såg jag skylten Emmaboda och staden lyste.